Hej! Nu ska vi se vad som händer idag. Jag borde egentligen sova. Klockan är då 20:20. Och jag ska fiska imorgon. Jag får väl gå upp klockan 5, så det är om 4 timmar och 45 minuter. Men först måste jag ju packa upp. Jag måste göra en unboxing av min nya fiskerulle. Varför gör jag det? Ja, det kan ju vara så att jag vill vara före en person som jag umgås lite med. Så det är en lite personlig tävling. Väldigt mässigt, ja. Men det ska bli sjukt spännande. Den här rullen har jag beställt från USA. Jag trodde den skulle bli lite billig, men tyvärr så råkade tullen hitta den. Så det tog tid och det blev dyrare än i Sverige och jag har ingen garanti. Men nu har jag den här. Jag ska öppna nu. Jag hoppas att det är rätt rulle. Jag hoppas att vävet sitter på rätt sida. Och jag hoppas att det är ett bra köp jag har gjort. Så detta är väldigt, väldigt spännande. Här är den. Daiwa Tatula 200 heter det nog. Jag har glömt. Det var så länge sedan jag beställde den. Nu ska vi öppna. Ska vi titta vad det är. Sen får vi spela på lite lina. Och jag hinner kanske sova lite också. Förhoppningsvis. Innan jag ska gå upp fiska då. Men jag hoppas jag kan få upp rullen. För på lina. Få ihop mitt spö. Så jag kan använda den imorgon och fånga en stor gädda. Tycker ni att jag ser trött ut så förstår ni varför i alla fall. För att jag borde sova. Så nu öppnar vi vår lilla sån här. Kniv. Öppna. Sjukt spännande detta. Helt. Det är nästan mer spännande än fotbollskort skulle jag säga. Och absolut mer spännande än att unboxa till exempel en tandborst eller något annat. För detta är en fiskarulle. Få saker är mer spännande. Här ser ni det. Daiwa. Här är det. Vi närmar oss. Vi får se. Jag kanske har blivit lurad. Det är kanske en gammal rulle. Det är kanske en trasig rulle. Men skit i det. Nu filmar vi här och ser vad det blir av det. Det är bara live. Vi har ju bara en... Jag har bara en tagning dessutom på denna. Jag har aldrig sett rullen live. Här ser man, ja. Daiwa Tatula Type HD 200 HL. Jag hoppas att detta är en vänstervevad. Med utväxling 1631. 631-1. Står det här, vilket är väldigt trevligt. Så det kan nog vara rätt rulle. Får se, jag vet inte hur stor den är som sagt. Så vi får öppna. Spännande, absolut. Den ser rätt pluttig ut, men skitsamma. Så här ligger den idag när den kommer, va? Väldigt exklusivt paketerad. Ligger här en fin plastpåse. Sjukt spännande detta, jag är helt galen. Oh! Nu ska vi se. Får vi se, ja. Fin låda, kan vi lägga ner. Så. Då ska vi se på själva rullen. Ja, Här är lilla rullen, nu ska vi se, nu larmar telefonen för dåligt batteri. Då gör vi så. Här är den. Här är jag rätt impad av känslan, får jag lov att säga. Snabb anblick, sådär, snabbt, cool linspridare. Det här nya systemet, TVS, som frikopplar så att den kan löpa fritt, ser ni? Så när jag börjar väva fälls den upp. Coolt. Och fungerar som en vanlig linspridare. Så det gör att det spelar ingen roll var linan står när vi kastar. Häftigt. Häftigt. Kastar den längre? Ja, det kanske den gör. Känns cool. Är det något som känns smäckigt? Den känns jävligt häftig hela rullen. Det som stör mig, så det gör ont i mig dock, är ju att bromsvredet är ju gjort av plast. En rulle för 2000 spänn med ett bromsvred av plast. Ja, det blev nästan 2000. I och med jag... Ja, det blev dyrt. Men den är fin. Fin, känns lätt, ligger bara i handen, snurrar jättebra. Cool linspridare, även om det kanske inte gör något. Men kanske det gör, kanske inte. Vi får se.
cool rulle i alla fall. Jag ska sätta på lina. Jag glömde ju säga att det följer med en instruktionsbok, eller vad man ska säga. Så den kan man ju läsa, men samtidigt vet man inte hur en fiskerulle funkar, så kanske man inte ska köpa en sån här pass dyr och fin rulle. Så nu ska jag spela på lina och sen får jag filma lite till såklart. Jag får se hur mycket lina jag får på. Jag vet jag faktiskt, vi kan ju köra en unboxing av line också när vi ändå är igång. Här har jag lina, Sufix, någonting, 033 flät, jag tänkte det skulle bli bra. Brukar ha lite tjockare lina till jörk, men detta kan ju bli bra. Jag tyckte det var en liten rulle och hyggligt klein lina när vi snackar gäddfiske. Här följer jag med en liten sax. Kan man bara ha om man inte har det. Kan ha den som nagelsax om man inte biter på naglarna. Ja. Nu spelar jag på lina och återkommer om... Här är klockan. 12:30. Jag återkommer 12:30. Så länge. Ja, då är jag tillbaks. 12:30 skulle jag börja spela på lina. Nu är klockan då 10:01. Ja, som vanligt. Jag är bra på hålla tiden. Det tog alltså då, säkert att räknas här på kvällen, 25 minuter att spela på lite lina. Mycket nöjd. Jag gör som man brukar. Jag spelar på flätlinan först. Sen fyller jag upp med nylonlina så jag ser att rullen blir riktigt full. Sen spelar jag över det på en rulle. En plastrulle. Som jag har någonstans. Kan jag visa. Spelar över det på en tom plastrulle. Sen får man spela över det en gång till för att få det på rätt håll. Sen spelar man på det på sin fiskrulle. Så man får nylonen underst så man hindrar den att slira. Och man kan ju dra då den här jäkla spolknuten som jag alltid lägger fel. Man kan ju börja med att trä den in genom linspridan, ner under spolen. Två varv, gör spolknut, dra åt. Inte över som jag alltid gör som blir fel. Så det är sparat 5 minuter. Nu sitter det här. Jättetrevlig rulle. Surt med det här vredet i plast. Synd, den känns riktigt, riktigt bra denna. Ligger jättefint i handen. Jag kommer till att få... stor gädda på den imorgon. Garanterat. Vi får se. Den får hänga med. Jag tror det kommer att bli jättebra. Jag har satt denna rullen på ett Daiwa Luna Predator. Vad nu heter. Jerkbait 661 HFB. Vi får se. Känns som ett lätt litet kit som jag kan köra hyggligt stora beten med. Men vi får lägga upp den här på YouTube då idag. Och sen kör vi en ny fiskevideo imorgon. Så nu ska jag sova. Klockan 1, jag kanske är i säng 1, somnar 1:30, ska upp 5. Godnatt! Hej då!